15 till 20 år ska jag ta över världen. Nu har du chansen att vara med och påverka framtiden. Tro mig, jag vet att du är modig. Du ska vara med och förändra och förbättra världen. Det finns en hel del som behöver fixas. Tillsammans står vi inför stora utmaningar. Det är rätt mycket sopor. Så min fråga till dig är, vad kan du göra för att skapa en förändring? Från jag fick bestämma så skulle jag se till att spara på jordens resurser så att även jag kan ha kul när jag blir vuxen. Men redan nu finns det kloka planer och mål. Ta till exempel FNs globala mål. Och bland dessa finns en massa viktiga miljömål. I Sverige har vi nationella mål för hur vi ska ta hand om våra sopor. I din kommun och på Sörab har man redan fattat att man måste jobba på det här på lokal nivå. Det kallas för kommunala avfallsplanen. Det är för att skapa en bättre och hållbar framtid. För alla! Juppi! 9 kommuner tillsammans med deras avfallsbolag tar gemensamt fram en avfallsplan med flera mål och delmål som innehåller en massa bra saker att göra. Hej, ska vi byta? Ett mål är att vi ska se till att uppkomsten av avfall förebyggs genom att dela, laga, byta och låna saker av varandra. För nu är det så att gammalt är det nya, nya, som ni vuxna säger. 2 andra mål är att kretsloppen ska vara giftfria och att nedskräpning ska förebyggas. Det här funkar ju inte. Den här ska ju lämnas till miljöstationen. En annan sak. Grejer ska ju bli nya grejer nu och i framtiden. Material ska kunna cirkulera bättre. Det måste fixas också. Det ska vara lätt att göra rätt. Matavfall. Det ska ju sorteras ut och användas som resurser. Gott. Till exempel som biogödsel och biogas. Det vet ju alla. Men hur får vi alla att göra det? Vad var det vi sa? En dag ska jag ta över världen. Vi ska ha så kul. Men jag behöver din hjälp. Hjälp mig att få jordens resurser att räcka längre.